Nu ska vi jobba med stabilitet, balans och core. Och vi börjar med att stå på ett ben och lyfta det andra till 90 grader i knäled. Håll händerna ihoppressade genom hela övningen och vrid kroppen först mot det lyftade benet, tillbaks till mitten och åt andra hållet. Håll allting på plats hela tiden och låt det bara vara rörelse i bålen. Tappa inte knät eller armbågarna. Skaka loss lite grann innan du lyfter det andra benet. Och flexa gärna foten så blir du stadigare. Det är en otroligt bra core- och balansövning. Är det lite vingligt? Bra! Då stärker du även fotens alla små muskler. Ja, skaka loss. Och här kommer en riktig favoritövning. Det är knärullningar. Det stärker korsetten och öppnar för flöde i höft och ljumske. Lägg gärna till lite cirkelrörelse med händerna. Sträck ut dina armar ordentligt där. Lyft upp knät högt. Skaka loss lite emellan och vi tar andra sidan. Lyft knät högt och cirkla bakåt. Och så händerna om du vill. Och skaka loss. Vi tar det en gång till och den här gången så tar vi och cirklar benet inåt. Lyft upp det högt och rulla inåt. Sträck ordentligt på ditt ståben också. Och vi byter sista gången. En annan superövning är den här varianten av draken. Ganska utmanande och koncentrationskrävande. Fäll överkroppen framåt samtidigt som du lyfter ett rakt ben bakåt, uppåt. Och var noga med hållningen här hela tiden. Och dra upp knät där, pressa armarna uppåt. Synk i rörelsen här. Så tar vi och skakar loss lite grann bara där. För att släppa onödiga anspänningar. Byter ben. Och gör den här i ditt eget tempo och sträva efter kontroll. Det kommer gå bättre och bättre för varje gång. Övning ger ju färdighet. Det spelar inte så stor roll hur många det blir. Utan det är viktigt att du jobbar med kontrollen här. Och då tar vi och stretchar lite grann. Pressa knät upp mot armhålan. Och sen för knät utåt sidan. Och så tar vi tag i foten bakom rumpan. Och så sträcker vi upp motsatt arm. Pressa fram höften och känn stretchen på framsidan av låret. Sidan. Pressa knät mot bröstet och utåt sidan. Släpp ner knät, ta tag om foten, pressa fram höften, sug in magen lite grann också och så sträck upp den här. Och vi avslutar med ett par djupa andetag. Andas in och andas ut. Härligt!